Tjock. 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 Aldrig. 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 Mycket. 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 Håll. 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 Vatten. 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 Hjälp. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Fråga. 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 Ganska. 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 Skriva. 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 Tjock. Tjock. Aldrig. Aldrig. Mycket. Mycket. Håll. Håll. Vatten. Vatten. Hjälp. Hjälp. Koka upp. Koka upp. Fråga. Fråga. Ganska. Ganska. Skriva. Skriva. Baka. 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 Se. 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 Bära. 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 Djur. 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 Djur.
Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Prata. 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 Målning. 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 Blåsa. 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 Tror. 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 Smörgås. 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 Baka. Baka. Se. Se. Bära. Bära. Djur. Djur. Lära sig. Lära sig. Prata. Prata. Målning. Målning. Blåsa. Blåsa. Tror. Tror. Smörgås. Smörgås. Passera. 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 Vän. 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 Hög. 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 Kall. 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 Säker. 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 Lila. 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 Tvätta. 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 Kök. Kök. Kök.
Kök. Resten. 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 Kniv. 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 Passera. Passera. Vän. Vän. Hög. Hög. Kall. Kall. Säker. Säker. Lilla. Lilla. Tvätta. Tvätta. Kök. Kök. Resten. Resten. Kniv. Kniv. Leende. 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 Svart. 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 Dra. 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 Ut. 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 Studerande. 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 Dö. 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 Ung. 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 I. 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 Döda. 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 Häftigt. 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 Leende. Leende. Svart. Svart. Dra. Dra.
Ut. Ut. Studerande. Studerande. Dö. Dö. Ung. Ung. I. I. Döda. Döda. Häftigt. Häftigt. Strumpor. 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 Sur. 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 Spela. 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 Peppar. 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 Behöver. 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 Sjunga. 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 Axel. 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 Mjölk. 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 Räkna. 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 Groda. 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 Strumpor. Strumpor. Sur. Sur. Spela. Spela. Peppar. Peppar. Behöver. Behöver. Sjunga. Sjunga. Axel. Axel. Mjölk. Mjölk. Räkna. Räkna. Groda. Groda. Hoppas.
Hoppas. Hoppas. Hoppas. Flytta. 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 Öga. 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 Skön. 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 Uppsättning. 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 Snabbt. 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 Fläsk. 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 Leva. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fånga. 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 Hoppas. Hoppas. Flytta. Flytta. Öga. Öga. Skön. Skön. Uppsättning. Uppsättning. Snabbt. Snabbt. Fläsk. Fläsk. Leva. Leva. Känna till. Känna till. Fånga. Fånga. Räv. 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 Slips. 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 Promenad. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över.
Anka. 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 Linjal. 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 Jacka. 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 Av. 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 Värma. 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 Gul. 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 Räv. Räv. Slips. Slips. Promenad. Promenad. Tvärs över. Tvärs över. Anka. Anka. Linjal. Linjal. Jacka. Jacka. Av. Av. Värma. Värma. Gul. Gul. Sax. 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 Skjorta. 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 Get. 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 Dryck. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Långsam. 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 Moster. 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 Torr. Torr. Torr.
Torr. Fröken. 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 Besök. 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 Sax. Sax. Skjorta. Skjorta. Get. Get. Dryck. Dryck. Njut av. Njut av. Långsam. Långsam. Moster. Moster. Torr. Torr. Fröken. Fröken. Besök. Besök. Lärare. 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 Sluta. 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 Göra. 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 Tumme. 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 Ringa. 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 Punkt. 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 Gruta. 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 Läkare. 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 Betala. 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 Farfar. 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 Lärare. Lärare. Sluta. Sluta. Göra. Göra.
Tumme. Tumme. Ringa. Ringa. Punkt. Punkt. Gruta. Gruta. Läkare. Läkare. Betala. Betala. Farfar. Farfar. Måla. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Lång. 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 Prova. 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 Blåsigt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Oroa. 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 Bra. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Valp. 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 Måla. Måla. Ha sönder. Ha sönder. Lång. Lång. Prova. Prova. Blåsigt. Blåsigt. Ha på sig. Ha på sig. Oroa. Oroa. Bra. Bra. Ring upp. Ring upp. Valp. Valp. Simma.
Simma. Simma. Simma. Inbjudan. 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 Våt. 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 Trevlig. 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 Plocka. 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 Jobb. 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 Varm. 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 Mormor. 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 Grön. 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 Gammal. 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 Simma. Simma. Inbjudan. Inbjudan. Våt. Våt. Trevlig. Trevlig. Plocka. Plocka. Jobb. Jobb. Varm. Varm. Mormor. Mormor. Grön. Grön. Gammal. Gammal. Hata. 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 Sova. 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 Bra. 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 Väska. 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 Väska.
Ljuv. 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 Arm. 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 Björn. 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 Tå. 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 Polis. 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 Byta. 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 Hata. Hata. Sova. Sova. Bra. Bra. Väska. Väska. Ljuv. Ljuv. Arm. Arm. Björn. Björn. Tå. Tå. Polis. Polis. Byta. Byta. Sväng. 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 Förstå. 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 Post. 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 Igen. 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 Golv. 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 Kör. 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 Hoppa. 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 Tillsammans. Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. När. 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 Hund. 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 Sväng. Sväng. Förstå. Förstå. Post. Post. Igen. Igen. Golv. Golv. Kör. Kör. Hoppa. Hoppa. Tillsammans. Tillsammans. När. När. Hund. Hund. Klassrum. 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 Stövlar. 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 Bakom. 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 Låna. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Brun. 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 Stol. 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 Ensam. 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 Kropp. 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 Får. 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 Klassrum. Klassrum. Stövlar. Stövlar. Bakom. Bakom.
Låna. Låna. Tycka om. Tycka om. Brun. Brun. Stol. Stol. Ensam. Ensam. Kropp. Kropp. Får. Får. Rena. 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 Efter. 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 Alltid. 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 Ben. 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 Lektion. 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 Både. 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 Grå. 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 Tallrik. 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 Arg. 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 Hungrig. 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 Rena. Rena. Efter. Efter. Alltid. Alltid. Ben. Ben. Lektion. Lektion. Både. Både. Grå. Grå. Tallrik. Tallrik. Arg. Arg. Hungrig. Hungrig. Tala.
Tala. Tala. Tala. Ursäkt. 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 Penna. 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 Gå. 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 Blomma. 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 Nacke. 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 Drön. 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 Mage. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Höger. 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 Tala. Tala. Ursäkt. Ursäkt. Penna. Penna. Gå. Gå. Blomma. Blomma. Nacke. Nacke. Drön. Drön. Mage. Mage. Skaffa sig. Skaffa sig. Höger. Höger. Bära. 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 Rör. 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 Volleyboll. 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 Stark. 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 Stark.
Arbete. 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 Tunn. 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 Avsluta. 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 På. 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 Lycklig. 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 Bok. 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 Bära. Bära. Rör. Rör. Volleyboll. Volleyboll. Stark. Stark. Arbete. Arbete. Tunn. Tunn. Avsluta. Avsluta. På. På. Lycklig. Lycklig. Bok. Bok. Ris. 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 Baseball. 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 Salt. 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 Bakåt. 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 Öppna. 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 Känsla. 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 Vegetabiliska. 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 Nötkött. Nötkött. Nötkött.
Nötkött. Vilja. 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 Fisk. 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 Ris. Ris. Baseball. Baseball. Salt. Salt. Bakåt. Bakåt. Öppna. Öppna. Känsla. Känsla. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Nötkött. Nötkött. Vilja. Vilja. Fisk. Fisk. Äta. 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 Tandläkare. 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 Ko. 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 Flyga. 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 Hitta. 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 Tacka. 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 Skicka. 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 Innan. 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 Klocka. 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 Skrivbord. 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 Äta. Äta. Tandläkare. Tandläkare. Gå. Gå.
Flyga. Flyga. Hitta. Hitta. Tacka. Tacka. Skicka. Skicka. Innan. Innan. Klocka. Klocka. Skrivbord. Skrivbord. Lätt. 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 Anlända. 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 Söt. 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 Runt. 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 Svag. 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 Mor. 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 Snabb. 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 Blå. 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 Sjuksköterska. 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 Kontrollera. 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 Lätt. Lätt. Anlända. Anlända. Söt. Söt. Runt. Runt. Svag. Svag. Mor. Mor. Snabb. Snabb. Blå. Blå. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Kontrollera. Kontrollera. Vänta.
Vänta. Vänta. Vänta. Kyckling. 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 Skratt. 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 Lejon. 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 Häst. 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 Anteckningsbok. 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 Kanske. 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 Mat. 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 Vår. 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 Så. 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 Vänta. Vänta. Kyckling. Kyckling. Skratt. Skratt. Lejon. Lejon. Häst. Häst. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Kanske. Kanske. Mat. Mat. Vår. Vår. Så. Så. Cykel. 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 Träffa. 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 Ägg. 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 Sitta. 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 Sitta.
dyr, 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 låg, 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 låg. Springa, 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 ge, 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 ge. Tillbaka, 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 ledsen, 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 ledsen. Cykel, cykel, träffa, träffa, ägg, ägg, sitta, sitta. Dyr, dyr, låg, låg, springa, springa, ge, ge. Tillbaka, tillbaka, ledsen, ledsen, kjol, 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 kjol. Röd, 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 röd. Kolla på, kolla på, kolla på, kolla på. Växa, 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 växa. Delfin, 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 delfin. Använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av. Färg, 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 färg. Kort, kort, kort,
Kort. Ner. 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 Brorsan. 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 Kjol. Kjol. Röd. Röd. Kolla på. Kolla på. Växa. Växa. Delfin. Delfin. Använda sig av. Använda sig av. Färg. Färg. Kort. Kort. Ner. Ner. Brorsan. Brorsan. Kanin. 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 Ansikte. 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 Rik. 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 Steka. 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 Skrika. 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 Tand. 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 Näsa. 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 Runda. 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 Billig. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kanin. Kanin. Ansikte. Ansikte. Rik. Rik.
Steka. Steka. Skrika. Skrika. Tand. Tand. Näsa. Näsa. Runda. Runda. Billig. Billig. Ha kvar. Ha kvar. Familj. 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 Orm. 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 Suddgummi. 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 Gråta. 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 Sälja. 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 Komma. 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 Smutsig. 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 Förlåt. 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 Start. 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 Väder. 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 Familj. Familj. Orm. Orm. Suddgummi. Suddgummi. Gråta. Gråta. Sälja. Sälja. Komma. Komma. Smutsig. Smutsig. Förlåt. Förlåt. Start. Start. Väder. Väder. Hård.
Hård. Hård. Hård. Falla. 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 Studie. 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 Tärningar. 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 Potatis. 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 Dörr. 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 Öra. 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 Armbåge. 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 Säga. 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 Stor. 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 Hård. Hård. Falla. Falla. Studie. Studie. Tärningar. Tärningar. Potatis. Potatis. Dörr. Dörr. Öra. Öra. Armbåge. Armbåge. Säga. Säga. Stor. Stor. Mellan. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Närvarande. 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 Fot. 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 Fot.
mus, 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 frukost, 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 frukost. Mun, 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 mun. Bröst, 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 bröst. Köpa, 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 köpa. Nu, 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 nu. Mellan, mellan, stanna kvar, stanna kvar, närvarande, närvarande, fot, fot. Mus, mus, frukost, frukost, mun, mun, bröst, bröst. Köpa, köpa, nu, nu, kärlek, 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 kärlek. Lyssna, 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 lyssna. Borsta, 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 borsta. Knä, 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 knä. Lim, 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 lim. Fylla, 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 fylla. Hatt, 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 hatt. Dotter, dotter, dotter,
Dotter. Kock. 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 Dansa. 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 Kärlek. Kärlek. Lyssna. Lyssna. Borsta. Borsta. Knä. Knä. Lim. Lim. Fylla. Fylla. Hatt. Hatt. Dotter. Dotter. Kock. Kock. Dansa. Dansa. Ful. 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 Elefant. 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 Följ. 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 Bröd. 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 Tryck. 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 Lära. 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 Tå. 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 Stå. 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 Svår. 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 Kläder. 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 Ful. Ful. Elefant. Elefant. Följ. Följ.
Bröd. Bröd. Dryck. Dryck. Lära. Lära. Tå. Tå. Stå. Stå. Svår. Svår. Kläder. Kläder. Fattig. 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 Små. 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 Beröm. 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 Sjuk. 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 Dålig. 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 Skära. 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 Tidigt. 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 Gris. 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 Socker. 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 Läsa. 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 Fattig. Fattig. Små. Små. Beröm. Beröm. Sjuk. Sjuk. Dålig. Dålig. Skära. Skära. Tidigt. Tidigt. Gris. Gris. Socker. Socker. Läsa. Läsa. Farbror.
Farbror. Farbror. Farbror. Börja. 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 Gaffel. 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 Stänga. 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 Växla. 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 Byxor. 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 Frånvarande. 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 Törstig. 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 Känna. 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 Middag. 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 Farbror. Farbror. Börja. Börja. Gaffel. Gaffel. Stänga. Stänga. Växla. Växla. Byxor. Byxor. Frånvarande. Frånvarande. Törstig. Törstig. Känna. Känna. Middag. Middag.